Ja, vi hälsar tränarna välkomna. Presskonferens efter matchen Mjällby-Gais som slutar 2-0. Vi börjar med att göra det till motståndartränaren. Varsågod, Bosko. Gratulerar Mjällby. Fick vi välförtjänta poäng. Vi börjar äckligt bra. Jag tycker att vi vet ju om att Mjällby är farliga på kontringar. Det har vi vetat en vecka nu. Jag tycker vi börjar bra. Vi har 200% målchanser. Precis innan de gör 1-0 så har vi ett friläge. Några minuter innan det så har vi vår forward som drar ner en spelare och skjuter från 3 meter. Och vi gör 0 avslut på de 2 skotten. Men sen efter medan vi gör 1-0 så kommer vi inte riktigt upp. Vi styr väl spelet men vi kommer till några farliga målchanser. Andra halvlek känns rätt så blasé. Vi försöker ändra. Vi försöker göra om. Men jag tycker att andra halvlek är sämre. Och ja, det är inte så mycket ord om. Vi hade väl känt att titta sina 3 poäng. Miros? Ja, jag tänker samma exakt som Borsko hade sagt. Vi kanske börjar inte så bra. Vi är kanske lite passiv och de får 2 målchans som du kan göra mål från det chans. En hot och så en lite misstuk som kom upp från våra försvarsspelare. Men jag känner som vi har lite mer spelet och vi kommer ner mål nummer 2. Jag vill att vi hade gjort det mål lite fel. Så andra match. Vi hade spelat alla matcher där vi måste kämpa till 95 minuter. Så är lite pressa på killarna. Men de gör det bra. De är stark. Fysisk och psykisk och det känns som att vi är i andra halvlek lite bättre än dem och vi har gjort match 2-0. Jag är jättenöjd med killarna och med deras karaktär först och främst. 6 raka segrarna, hur länge kan sviten fortsätta tror du? Jag vet det inte och jag hoppas det längst, men jag tänker en match igen och som först att ta den 35 poäng som vi behöver. Det görs efter 10 omgångar, efter 3, spelar ingen roll för mig, men vi måste ta en match igen. Vi är på andra plats som är mest tacka till killarna och deras effort. Vi är nöjda med det. Alla tider när de gör 100% effort, vi kan inte klara. Tackar tränare. Tack.